Idag i Fokus Israel. En exklusiv intervju med en IDF Rabbin som berättar om religionens positiva inflytande i soldaternas liv. And we try to make them see faces when they go to battle. Ja, god kväll och välkomna till veckans avsnitt av Fokus Israel. Och innan vi går till Paul uppe i Jerusalem så tänkte jag att vi ska göra en liten uppföljning på den svenska journalisten Donald Bodström. Som författade en artikel i Aftonbladet där han, summan är att många anser att han har anklagat Israel för organstöld hos palestinier och där man då med regeringens goda kännedom säljer dem på svarta marknaden. Detta gjorde ju att Donald Bodström fick resa ganska mycket och bland annat så var han i Algeriet och föreläste för National Federation för algeriska journalister. Där han bland annat enligt Malaysian International News den 18 september har konstaterat följande. Över 1000 organ har stulits av Israel. Offren de var palestinska martyrer, även internationella. Och organstölden har pågått sedan 1960. Men precis som i artikeln i Aftonbladet så presenterades inga bevis för detta. Nyligen var Donald Bodström också i Israel. Och där han då fick lägga fram sitt case och presentera och svara på frågor utifrån det som han har skrivit. Och nu rapporteras det i israelisk press, i Haaretz i förra veckan, att han har ändrat ståndpunkt, att han tar tillbaka mycket av det som han har skrivit. Men det var så här också att den algeriska myndigheten var så imponerad av Donald Bodströms medverkan och det han hade gjort och skrivit att de belönade honom med ett pris på 5 000 amerikanska US-dollar. Huruvida han även tänker betala tillbaka detta nu när han har ändrat ståndpunkt. Ja, den informationen finns inte än i alla fall. Och det var allt från oss här i Sverige och nu Paul, över till dig uppe i Jerusalem. Tack Fredrik. Intensiva rykten från både israeliska och palestinska källor gör nu gällande att den israeliska soldaten Gilad Shalit, som kidnappades av Hamas-terrorister sommar 2006, inom kort kommer att friges. I närmare 1250 dagar har Shalit suttit kidnappad i Gaza. Utanför premiärminister Benjamin Netanyahus residens i Jerusalem håller aktivister hans minne vid liv. Hamas kräver dock att Israel ska frige närmare 450 terrorister i utbyte mot Shalit. Många av dem dömda till livstidsfängelse för massmord på israeliska medborgare. Kritiken mot en eventuell fångutväxling är därför stark, eftersom tidigare fångutväxlingar har resulterat i ökad palestinsk terror. Nyhetsprogrammet Aktuellt i SVT hade nyligen ett inslag som påstod att en kompromisslös religiös retorik har blivit allt vanligare bland rabbiner i de israeliska försvarsstyrkorna, IDF. I inslaget påstods vidare att ingen representant från IDFs rabbinat ville uttala sig om kritiken. IDF Rabbinen Shlomo Vilk ger dock en annan bild av situationen. Som enda europeiska nyhetsprogram kan idag Fokus Israel ge sina tittare en bättre uppfattning om religionens roll i de israeliska soldaternas liv. We have in our school 350 students from grade 9 to grade 12, sorry. All of them will join the army. We were rewarded by the army because our students, over 80% of my students will join fighting units in the army. I'm trying to give them courage. I'm trying to tell them that God is with them and they should feel that someone is observing them. And this is mostly what we do, actually giving them faith. We try to make them see faces when they go to battle. We try to make them see people when they fight them and not just enemies. And then I think maybe one day this what will make them moral soldiers. And even if they fight and even if, God forbid, they have to kill, they still see faces and understand what they're doing. Do you think that it's ever legitimate to use religious rhetoric when you teach your students?
regarding the conflict, you mean? No, I think, and this is what I teach, never bring religious issues or arguments to prove your goal, especially if it is a political goal. Because everyone can bring any verse, any chapter of the Bible to prove his aim, his goal. And the most mass murderers on earth went to battle with the Bible in their hands or with the Quran in their hands. And when you bring God into the equation, when you bring religion into your fight, then no mercy will be showed, because you feel that you're the only one to be right. In any argument, any political argument, and I believe this argument here in the Middle East is basically a political argument about who will eat breakfast tomorrow morning. So then you can't bring God into the equation, because God will stand not to my right or to their right, he will stand to the weak. He will stand to those who are being harassed or those who are being persecuted. And I don't want to be the one who is persecuting. I don't want to be necessarily the one who is strong unless someone is trying to kill me. So when I bring God into the argument, it gives legitimacy for them to bring their God. So we should say, listen, this is a political argument. It's an argument about land, about money, about oil, about food, I don't know, about resources. And let's settle it. We can settle it even by war, unfortunately, but not by religion. Vi byter ämne till kultur. Vi på Fokus Israel är stolta över att få ge våra tittare ett smakprov från den israeliska sångerskan Shirit Isaacs debutalbum. Shirit är delvis uppvuxen i Sverige, och så här beskriver hon sin musik. I would call it folk rock, but it's kind of a mixture. It has some Israeli sound in it, obviously. American, a lot of guitars, very folky, very, it's like flowing. I lived in Sweden 19 years ago. My dad used to work there. And my dad is Danish, and we lived there for 2 years. I was young, but I remember it as a really, really nice experience. Everything was different from here, much bigger, and the culture I really connected to. I even remember songs in Swedish that came to me later. Which songs? Magnus Uggla. There's a country lost, the moon grows in its reeds, and all that died of frost now is alive and sees. We see 'cause we have eyes, each eye on earth is bright, and the night lies, this child's gift of sight. Can you see the light of Eden? Can you see the light? Jag heter Paul Widén, och det var allt från Fokus Israel för idag. Se oss igen nästa vecka.